Hej och välkommen till kvällsnyheterna. Tre svenskar har dömts till döden i Irak för mordet på en svensk gängledare. Regeringen och utrikesminister Tobias Billström kritiserar beslutet skarpt. Sveriges och EUs hållning när det gäller dödsstraff är mycket tydlig. Vi fördömer tillämpningen av dödsstraffet. Vi motsätter oss alltid detta eh, överallt och oavsett omständigheter. Sveriges ambassad i Bergdad står i kontakt med lokala myndigheter och har haft viss kontakt med de frihetsberövade. UNE står i kontakt med anhöriga. Vi går nu nuläget inte in på närmare detaljer för att det inte försvåra vårt arbete och på grund av sekretess. De svenska SIS-hemmen är fullbelagda. Idag står 58 barn och ungdomar utan plats och det här kan innebära att de går fria över sommaren. Det är ju naturligtvis en allvarlig situation och regeringen har ju sedan första stund arbetat med att både säkra tryggheten och säkerheten på våra system samtidigt som vi också höjer kvaliteten. Så att Jag har idag kallat till ett möte som påbörjas om en liten stund där vi ska diskutera hur vi går vidare med att lösa det här. För vi har ju Förutom att ge en, en hel del resurser, historiskt stora anslag och där vi gjorde tilläggsanslag på 300 miljoner nu under våren för att säkra platsbristen, Och så har vi dessutom förbättrat en lång lagstiftningar för att öka tryggheten. Så att vi behöver tillsammans se hur vi kan gå vidare för att lösa den här problematiken helt enkelt. Och det, jag får återkomma efter dagens möte. De som sitter på sis det är en kombination av, av tungt kriminella och människor med svåra psykiska problem. Hur kommer det här se ut i framtiden? Kommer den, de här typen av personer att blandas på samma sätt? Ja, det är ju en myndighet som, som aldrig egentligen har fått förutsättningar för den här väldigt komplexa bilden av olika behov. Och det är ju också ett av skälen till varför regeringen nu har tillsatt en utredning som arbetar med för att klara att differentiera behoven och att de här barnen och ungdomarna ska kunna få den vård och behandling som de har rätt till. Så Det här är ju en oerhört viktig och fundamental grej för den här regeringen där tidigare regeringar inte har valt att arbeta med de här mest utsatta barnen. En ny utredning föreslår tidsobestämda fängelsestraff för personer som utgör ett allvarligt hot mot samhället. Förslaget är en stor omställning av svensk kriminalpolitik. Vi försöker ta ett helhetsgrepp. Vad är det för någonting som så att säga, styrker upp systemet? Så att man skapar ett, ett högre samhällsskydd och kanske då också bättre för brottsoffer och så vidare. Och då, då tycker vi att det finns i vissa situationer där man behöver någonting som heter säkerhetsstraff, då, som är en tidsobestämd påföljd för farliga återfallsförbrytare eller, eller serievåldtäktsmän och liknande. Vi ska erkänna det att det finns det och då ska vi också ha ett bra system för att vi hanterar det. Eh, sen har vi då hela systemet när vi stärker upp den villkorliga frigivningen, men där vi ändå behåller möjligheten att man ska kunna återanpassa till samhället, vilket vi tycker man då stärker samhällsskyddet på ett robust och säkert sätt. Men om man inte då Lyckas med det, ja, då får man ta konsekvensen av det, till exempel genom att hela reststraffet förverkas. Så att vi försöker skapa ett konsekvent system där man tjänar på att, så att säga, undergå återfallsförbryggande program, där man tjänar på att försöka återkomma till samhället. Men gör man inte det så blir det allvarligare konsekvenser. Så ett mer konsekvent system och då tycker vi det stärker samhällsskyddet på båda sätten. Liksom. Mer ändamålsenligt system. Organisationen Svenska Museer har kartlagt våra museivanor. Män vill hellre gå på museer med sin partner och kvinnor vill hellre gå på museer med sina vänner. Nationalmuseum går vi gärna på. Mm. Ja. Ja. Varför just Nationalmuseum? Intressanta utställningar. Vem går du helst på museum med? Min hustru och mina barnbarn. Varför går du på museer? För att det är kul att titta på saker som man inte sett förut och prata med barnen och att de upptäcker världen och vad som finns. Vem går du helst på museum med? Mina barnbarn. Vad är det bästa med att gå på museer? Eh, utforska nya kulturer skulle jag säga. Eh, se mycket fynd och så från gamla kulturer och så. Vem går du helst på museer med? Min familj. Det är kul. Vi har samma intresse, så det är kul. Inflationen har minskat kraftigt och Riksbanken har utlovat minst två räntebesked under året. Med det här ser man en försiktig optimism på fastighetsmarknaden. Jag skulle säga att eh, kollar man på liksom marknaden idag så är det väldigt mycket psykologi. Det handlar mycket om en, en framtidstro på liksom ljusare tider. Kollar man till exempel hur det var under hösten förra året så märkte vi jättemycket att men invändningarna som vi fick från kunder på visning så var det så att ja, men marknaden ska ju ner mer och vi har inte bråttom, vi sitter inte i sjön. Så att det var väldigt så här långa ledtider, eh, inte så mycket budgivningar. Och där skulle jag säga att både säljare och köpare är väldigt överens nu om att så här, det kommer inte att gå ner. Så att min känsla nu, givet alla liksom flaggningar om räntesänkningar och hela den här biten, är att de som är intresserade nu, de, liksom, de agerar. Vad anser du om Stockholms bostadsmarknad just nu? Vi har haft två väldigt ambivalenta och tuffa år på bostadsmarknaden. Jag upplever nu att många säljare börjar bli mer ödmjuka efter de här två tuffa åren som vi har haft samtidigt som köparna nu börjar inse att okay, det är inte är rea på marknaden längre. Så vad händer när säljarnas förväntningar går ner lite grann och köparna förstår att okay, vi behöver betala mer? Jo, det blir lättare för att mötas. Vad tycker du om Stockholms bostadsmarknad? Alldeles för dyr. För höga kostnader. Det är ju jättedyrt. <laughs> det är väl en sak som är säker. Man får ju knappt någonting för pengarna. Det som är svårt är ju för de unga som kanske inte har råd att komma in på bostadsmarknaden. Förr i världen fanns det lite mera slitna ettor som man kunde hyra till ett bra pris i första hand. Och jag, tycker, jag trycker fortfarande på det. Jag har en son som är 27 år som nu håller på att hoppa runt på olika, men det är förstahandskontrakt. Att det är viktigt att ungdomarna får komma hemifrån mm. för hela familjens bästa. Mm. Från en huvudstad där bostadsmarknaden är allt annat än enkel. Tack för idag!